Så det är ett freaking träd här. Liksom ser där är folk. Gud, man ser inte bra nu. Men och där liksom massa, det är, jag tror det är brandbilar och så är det där, den här med orange ljus tror jag är en brandbil. Och den här andra en traktor där med vitt ljus. Så det är här och sen är nu där borta är det liksom ett. Det är liksom träd har fallit ner i natt. Det där är två stycken där. Det har fallit något träd där och liksom här är ett. Det är vårt största träd har fallit här över. Här har också ett träd fallit. Hej allihopa, idag hade jag tänkt att göra en vlogg. Idag är det den 2 januari 2019 och vårt år startade inte så jättebra. Igår så blåste extremt mycket här. Så vi har 4 träd som har fallit på gården. Och 2 träd på vårt tak. Och så hade vi strömavbrott jättelänge. Så ja, och liksom vi har en skog här. Liksom ni ser där. Så jag och min mamma fick liksom inte sova i vårt rum. Utan vi måste sova i aulan ifall det skulle falla fler träd. För att som sagt mitt i allt så bara följde träd hela tiden. Så ja, men nu så tänker jag att jag klär på mig snabbt någonting. Och så ska jag gå ut och visa er hur det ser ut. Krambilen. Kommer krambilen 12? Jo. Ta när pappa kommer hem och fixa. Jag filmade när du var på taket. Jo det. Ja, lite. Oj, vilken. Alltså, se. Herregud. Det här är helt sick där. Alltså, det här är liksom vårt största träd. Och så det har bara fallit här över. Och så pappa sa igår att det liksom donna. Alltså, pappa var ute och höll på att såga. För att det var liksom ett träd som hade fallit där borta ännu. Som jag ska gå vid snart. Men så har jag känt hur det donna i hela marken. När det här föll. Men det här, oh my god, det här är inte ens det största. Jag tänkte det, jag tyckte inte att det såg så stort ut. Men det är liksom 2 träd här som har fallit över. Hej blixten. Nej men shit. Ja, pappa håller på där. Men det är liksom lite miniträd där. Alltså, se på det här. Det här är helt sjukt. Alltså den här var ju så här. Och sen så hade det fallit ännu några bitar här. Så den här har varit upp på taket där. Och liksom så här när han håller på. Och här är ju liksom 2 träd. Men alltså det är liksom så här små trädsaker överallt. På hela gården. Alltså se, jämför Matilda och Lisas gård. Och jämför vår. Alltså det här liksom. Här är helt kaos. Okej, där ser man liksom träd över, men ja, och herregud. Och där har det liksom fallit till träd. Liksom rakt över vårt vedlid. Alltså det har liksom kommit en så här stor kvist. Hända därifrån. Alltså tänk hur mycket det flyger här. Man kan ju fan dö. Och här har vi, alltså sorry för att det är så mycket djur här, men här hade fallit ett träd också över här, så man kom liksom inte in på vår gård. Men pappa hade ju höll på att kapa det igår. Så ja, men sen måste han komma in för det var liksom så mycket. Och det har liksom varit brandbil här. Det har varit men de har hållit på med elkablarna. Alltså för att, alltså mamma berättade att det liksom de där elstolparna liksom svajade igår. Så de var liksom på sidan. Och där, igår så såg jag att de tog bort någon elkabel där. Så, ja, men alltså det här. Men alltså, god, ni ser. Man går, alltså shit, tak har ju seriöst gått sönder. Det här är en massa bitar från vårt tak. Och det här, lampan har ju helt gått. Ah.
god. Jag kan inte filma högre ifrån. För Jonathan ligger och sover där. Men ja, här sov jag och Jonathan i natt. Oj. Nu jävlar. Åh jävlar, det är nu det händer. Oj jävlar. Åh jävlar, det kommer, det kom. Okej, så där nu, alltså nu har jag förfrysit mig, alltså det är så kallt, jag hade inga vantar eller någonting, men nu har vi fått ner trädet och det gick skitbra, alltså de var riktigt bra, duktiga har inte, jag ska ta upp fönstret. Det var inte så mycket större skador, fast det är liksom, var 6 träd ner, så har det inte. Det har faktiskt, alltså vi har haft ganska mycket tur ändå, så det har inte gått igenom huset eller någonting sönder, utan det huset är nog helt, det enda som har typ gått sönder tror jag är några takplattor, men det är liksom det. Och sen de här lyktorna på gården, men så de vet jag inte riktigt hur det är med dem, men den här videon består ju typ bara av det här nu, men det här brukar faktiskt, det här händer ju liksom inte så ofta, så jag kände att jag måste filma. Okej, nu är klockan 15:09. Så. Och vi håller på där ute, alltså jag har jätteful outfit. Ska se. Alltså, huj. Men liksom vi har lagt en brasa där. Och så har vi lite att passa i kvistar och sånt. Så. Så, alltså ni ser här, det är så mycket rök, men alltså vi har tagit bort alla kvistarna där borta, alltså från typ hela trädet. Och här är det liksom jättemycket mindre. Men nu ser jag utan skit. Men, ja, så nu ska jag hålla på med det ett tag. Ja. Did I give up? Was it too hard? Or was it too hard? Cause I just gave up. Just gave up. Did I sleep away the day? Cause I was tired. Or did I get tired? Cause I slept too much. Slept too much. We go up and down, we go up and down, no more on this rollercoaster ride, rollercoaster ride. We fall back sometimes, I'm on this rollercoaster ride, in this rollercoaster ride. Okej, sorry nu för hur jag ser ut, men jag ska precis gå i duschen. Men klockan är nu 16:52 och jag har nu suttit här vid datorn och redigera, och jag ska precis börja redigera typ den här vloggen. Men
Alltså klockan är typ 5 nu och jag ska, eller vi ska fara på en musikal tror jag. Nej, jag vet inte. Alltså någon konsert. Nej, typ teaterisk konsert, så det blir väl typ som en musikal då tror jag. På någon sån här kaj. Gammelmark eller vad det heter. Så den ska vi i alla fall få på och jag tror den börjar 7, så vi ska få dit 6:30. Men så jag ska gå i duschen för att mitt hår är helt extremt skitigt och det är så äckligt efter nyår nu. Se vad snyggt. Så. Bara 2 stycken är kvar där, men här är nog alla, men tror jag. Ja. Men ja. Men nu så ska jag inte babbla så mycket mer, utan nu så tänker jag gå i duschen och sen så tror jag att jag ska sminka mig, eller vi får se. Alltså egentligen så ska jag inte vilja sminka mig för att min hud tycker inte om det så mycket, så att jag vill försöka vänja den att vara utan smink så att jag sen i skolan inte ska se ut som ett rövhål. För jag kommer inte orka sminka mig till skolan liksom. Nej, jag tänker inte vara sjuk för att sminka mig. Utan jag sover ju hellre en timme. Nej men ja, och sen dessutom. Det är bara jag. Om jag vill sminka mig så är det oftast för att jag vloggar och sånt där. Alltså shit vad röd jag ser ut. Ja. Men nu så går jag och duschar och så syns vi sen. Okej. Okay. Sådär. Nu har jag duschat. Okej, okay. Så. Och nu har klockan blivit hela 17:15. Jag minns inte vad klockan var senast jag filmade, men ja. Och jag orkar inte läsa mig. Alltså se vad snyggt. Wow. Så, ja. Men ja, en sak jag inte har tagit upp nu. Okej, alltså jag känner att jag vill lägga i öringen. Åh, just det. Alltså, på nyår så tappar jag bort båda mina öringen. Måste ha den helt ner. Hallå. Hej. Hej, hej. Okej, sådär. Jag ska lägga sen lite sen också, men här. Men, ja, det gör det sen. Men nu ska jag lägga min pad. Nu så ska jag ta ett ansiktsvatten. Typ, jag tror det här är typ som en toner. Från apoteket. Jag har en sån här kit med ansiktstvätt. Sån här toner och ansiktskräm. Så att de funkar skitbra. Men så jag tar bara nu en pad och gör. Men det här är en sak jag inte har tagit upp är. Okej, jag har inte filmat på de senaste 2 dagarna. Eller sen nyår då. Men den här videon kommer komma upp. Den här vloggen kommer komma upp typ först nästa vecka tror jag. Kanske tisdag, onsdag och sånt där. Så den här kommer ju komma upp ganska sent då. Från när den filmades in. Men jag har en vlogg som ska komma upp på typ söndag. Som filmade typ 28 december. Så det är liksom. Ja, men jag känner att jag kan inte lägga upp typ en december. Nej, vänta. En nyårs typ video. Liksom en vecka efter nyår så. Nu kommer jag bli jätteröd i ansiktet på grund av den här tonen, men ja, men jag har i alla fall igår så fick jag 1000 prenumeranter och jag fick den typ 28, nej, eller typ 27 fick jag 900 prenumeranter. Alltså shit vad röd jag blir nu, men ja, så att alltså då hade jag tänkt liksom så jag tar upp för 900, men sen så efter den här julklappsvideon så den fick liksom 4800 har den nu i alla fall visningar. Så att alltså jag har fått så många nya prenumeranter sen dess. Tack så jättemycket alla som har börjat prenumerera på mig. Alltså efter den första dagen jag hade upp den där julklappsvideon fick jag 80 prenumeranter, dagen efter 50. Och alltså nu har jag 1000. Jag har 1026 prenumeranter. Så tack så jättemycket för det. Alltså oh my god. Och alltså jag hade liksom 1000 igår. Så liksom jag har bara fått, eller jag har liksom fått bara på en dag 26 nu. Och liksom, oh my god, så tack så jättemycket alla som prenumererar. Alltså det ger mig sån med mycket mer motivation till att liksom uppdatera. Men alltså, nu är jag ett mod och jag vill liksom lägga upp hela tiden. Men jag kan inte liksom lägga upp typ varje dag. Alltså jag skulle kunna göra det nu.
Men det är liksom, sen när skolan börjar så kommer jag typ inte ha några videos, idéer och sen så, nej, kommer det skit sig. Så jag tänker att lugn i stormen. Okej, nu känner jag att den här blir klar med den här. Men jag kommer nog inte sminka mig nu för att vi ska typ vara där om en timme. Ja, men det är bäst för min hud och allting. Så ja, vi ska ändå sitta i ett rum i 2,5 timme så ingen kommer typ se mig. Alltså som i en publik då. Men nu tar jag då den här ansiktskrämen. Men jo. Men så helt enkelt tack så jättemycket för så många prenumeranter. Och jag tänker att vi ska fira med någonting. Så ni får jättegärna kommentera där nere vad ni vill se för 1000 specialvideo. Alltså det enda jag kommer på är en vloggvecka. Så att ni får här. Jag tror att det blir här. Ja, här får ni trycka i ifall ni vill ha. Trycka i, det låter fel, men ja, men ni får rösta ifall ni vill ha en vloggvecka eller inte. Och sen så ifall ni har några bättre idéer så kan ni jättegärna kommentera då. Så får jag se vad ni hellre vill ha. Jag skulle ändå vara ganska taggad på en vloggvecka. Men jag gjorde typ när jag hade 100 prenumeranter. Så det var typ, alltså det var ju shit länge sedan. Men, så då hade jag en vloggvecka. Men alltså, jag vet inte. Alltså vloggveckorna mina brukar inte få så jättemånga liksom visningar. Så jag vet inte om ni ens tycker om det. Som till exempel varje gång jag är ute och reser. Som typ min Kreta vloggvecka-ish blev det. För att jag lagar ändå varje dag upp. Liksom de där vloggarna. Så det var inte så många som kollade på dem. Alltså inte det att jag bryr mig om visningar. Men det är liksom alltså. Jag bryr mig om ifall ni tycker om det eller inte. Så att. Ja, för jag vill ju inte göra det typ i onödan. Så ja. Så ni får helt enkelt kommentera. Rösta på. Liksom vad ni vill ha. Så ser vi sen. Men nu så tänker jag att jag inte ska prata så himla mycket mer. För att alltså, det enda som har hänt i den här vloggen, jag har gått runt på min gård och jag har suttit och talat. Så ja, men jag tycker att vi syns sen senare när jag är klar. Okej, så det nu är klockan 18:17 och vi ska få nu. Och ja, men jag tänkte bara snabbt visa min outfit. Jag har varit sen ner och ätit i makaronilådan, men jag måste ladda kameran så att därför har jag inte filmat någonting. Men nu tänker jag då visa min outfit och då har jag först en läderjacka på för att ifall det är kallt där. Sen har jag en sån här t-skjorta som så här. Vad heter det här nu? Snörning. Nej, jag vet inte vad det där är. Jag kommer inte på vad det heter nu. Sen så har jag ett par sådana byxor. Alltså jag har typ nästan aldrig haft på mig dem. Men jag hade på mig dem för någon dag sedan. Och de är faktiskt riktigt sköna. Så ja, de ser ut så här. Och sen har jag bara ett bälte från New York här. Från, alltså ovanpå. Läderjackan är från H&M. Tröjan är från H&M. Byxorna från Gina. Och bälte från New Yorker. Och väska från Gina. Så den här ska jag ha liksom för att få med kameran och tellen. Så att ja. Men och sen så har jag också nu ett sån här armband. Eller ett sån här hårband typ. Men nu så ska vi få. Okej, så där. Nu lägger jag på mig den här fleecejackan. Som jag hade i förra vloggen. Och ja, och sen lägger jag på mig mina Adidas skor och så lägger jag på mig min mössa. Så ja, nu ser det ut så här. Det passar nog bra den här jackan med de här byxorna. Men nu så ska jag bara släcka lampan och så far vi. Okej, nu är vi här i stan då. Och nu så går vi då till Harry Place. Jag vet inte ens vart vi ska gå. Men ja, och klockan är nu 18:49.
Okej, så där, nu är det klart. Vänta, nu går vi över. Eller ska jag? Gör vi hinner. Ja, men så där, nu går vi här. Vi var där. Jag tror, jag vet inte vad det var. Mamma, vad hette det stället vi var vid? Paris. Och det hette Gambemark. Och var det typ en musikal? Ja. Ja. Och nu är klockan i alla fall 21:42. Så, och den började 7. Men sen var det en halvtimmes paus och då köpte vi bullar. Så, ja. Åh, så är det fint. Men nu så ska vi bryfa hem. Så det här, nu har jag kommit hem och ja, klockan är nu 22:22. Jag kom hem för lite tag sedan, men nu så tänker jag att jag ska liksom reda upp här. Jag ska lägga nya lakan och sånt där, och det är sen Jonathan som har dragit ut massa kläder här för han reachar på mig då. Ja, nej men ja, men alltså jag kollar bara som såhär för skojs skull. Nej, men för att jag fick någon kommentar på min YouTube-video. Det kommer liksom såhär notiser. Och då så såg jag att liksom att jag hade fått typ... Vänta, jag ska se hur många visningar det var. 5350 visningar. Typ någon sån där. Det finns inte, det står bara 5,3 000 här. Så att jag bara, oj shit, mitt i alltså bara blev det typ 1 000 till nu idag. Och sen såg jag bara, men hur många prenumeranter har jag nu då? Och så såg jag har 1039 prenumeranter. Alltså där. Alltså, oh my god. Tack så himla mycket allihopa. Alltså, oh my god, det går så snabbt. Alltså, jag förstår inte vad som händer. Men, ja, den här vloggen vet jag att inte är den bästa direkt. Men, ja, alltså, tack så jättemycket. Men, nu så tänker jag att jag snabbspolar när jag städar mitt rum för att... Jag vet inte, jag känner på det. Alltså, nu kör vi. Visst var den 22:22 tidigare. Nu är det 22:55. Så 33 minuter sen. Nej, 33 minuter senare. Så är jag klar. Och ja, så här ser den ut nu. Det här är Elins täcke. För hon hade det här sen nyår. Och den här väskan vet jag inte vad jag ska göra. För jag ska inte ha den mer. Men ja, nu ser det ut så här. Jag bytte lakan och så det här täcke eller påslakan har jag inte nu haft, och jag har typ haft det i ett år. Men ja, det ser ut så här. Grått. Oj, här har jag min pyjamas här, men grått. Och det är som så här ett helt annorlunda material än vad jag brukar ha, men ja. Och sen där, okej, här är det alltid kaos, men det är för att liksom det är mina saker som jag kan lägga på täcka och så. Men det är liksom så mycket så jag har ingenstans att lägga det. Men ja, bara rocken är där och sen där har jag ställa. Så ja, men nu tror jag att jag ska ta någonting och äta. Och så ska jag börja redigera den här vloggen. Jag tror det. Men vi får se. Men ja, jag hoppas i alla fall att ni har gillat den här vloggen.
Fast den har varit lite... lite hoppig ibland. Men ja, den är säkert ändå ganska lång så att... jo. Men jag hoppas verkligen att ni har gillat den här videon. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så hörs vi sen. Hej då!